Wel scoren. Marlene Cornelissen, Sunshine. Kom aan, Marlene! Kom aan, Marlene! Kom aan, Marlene! Jag har lov att komma dig upp igen. Ge mig du kör krossa startlinjen. Åh, det var flax. Det var bra. Vad skedde? Hans fly. Hans fly. En liten tips ska vi ge Malena. Ge mig du inte mer än 11 år så kommer det lite grann i toppen. Gäller att ta det lite roligt också, inte detta bara är vilt. Då tvilar jag våldsamt på att du går fel för tiden. Nu ska du få ett nytt startsignal. Lena Cornelissen, Sunshine, varsågod. Kom igen, Marlena! Kom igen, Marlena! Kom igen, Marlena! Det är bra! Och det är bra, Marlena! Det är bra det! Kom an då! Det är bra, Marlena! Bra! Fortsätt så! Vad? Åh, bra! Kom an då! Sista! Jag trodde faktiskt att det stod för att jag skulle göra det också. Jag har inte. Jag tror att hon kom. Jag såg 5 minuter. Det var bra, Marlena. Okej, okay. Felfritt. Någon slår ihop 10. Ja! Husker med 10 då? Nej. Till Sunna. 36,19. 10 på Malena. 36. Blank. Ja! Hej! Sunna, nej! Då är ni varma med mig. Nej. Det är Ja, det är kul. Men det är bra. Here we go, it's getting close. Now it's just who wants it most. It's just life, that's how it is. Cause we have our strengths and weaknesses. Oh, I have visions. Och du gör det extra spännande med fall för start. Det är också yngste klubbmästaren vi har haft någon gång, så det vill jag gratulera.